Välkomna tillbaka till aktiedagen här i Stockholm. Jag hoppas att ni har fått er lite lunch, för vi har flera intressanta företagspresentationer här under eftermiddagen. Härnäst så har vi Swedish Sterling med Gunnar Larsson. Jag vet inte, hör du mig, Gunnar? Jajamän, jag hör dig alldeles utmärkt. Ja, var sitter du någonstans? Jag sitter i Göteborg. Göteborg, framsidan. Precis. Och i dessa coronatider så gör vi så att jag kommer vara kvar i Stockholm, men du håller presentationen från Göteborg. Så jag lämnar ordet i ditt. Ja, tack så mycket. Tack. Ja, Gunnar Larsson som sagt var, och jag är då vd och grundare för Swedish Sterling, och jag kommer berätta lite grann om vårt bolag. Och bakgrunden till detta är att jag var tidigare vd för Kockums och grundade Swedish Sterling för 12 år sedan ungefär. Och jag gjorde det kring en licens då på Kockums Sterlingmotorteknologi som har funnits i våra ubåtar egentligen här i Sverige i operativ drift sedan 1988. Och det som var grundidén i det här bolaget var att den här Sterling-teknologin är en helt unik teknologi på det sättet att Kockums är det enda bolag i världen idag som har lyckats kombinera hög effekt och hög verkningsgrad hos en Sterling-motor. Och det är ju två viktiga parametrar för att bygga ett bra energiomvandlingssystem. Och det var det där vårt bolag började sin resa. Och vi var inledningsvis fokuserade på solenergi eftersom Sterlingmotorn är en värmemotor och kan egentligen värmas med vilken värmekälla som helst egentligen för att omvandla det till mekanisk energi som kan driva en generator och generera elektricitet. Men 2015 så hittade jag en annan applikation för vår teknologi som har visat sig vara det som har blivit vårt huvudfokus sedan 2017 kan man säga. Och det är egentligen smältverksindustrin då för metallframställning. Där jag lärde mig då 2015 att när man framställer metaller då, icke ädelmetaller, så finns de alltid bundna i jordskorpan som metalloxider. Och i en masugn då blandar man metalloxiden då, eller malmen, med någonting som kan reagera med malmen. Och sen tillsätter man en enormt hög energimängd, och det triggar då reaktioner som frigör metallen. Men samtidigt då så bildas det gaser som är en del i den här reaktionen när den här reaktanten, som i vanliga fall är kol, drar till sig syret då, och det blir då kolmonoxid som är en brännbar gas. Och det visar sig att 50% av den energi man stoppar in i en masugn kommer att hamna i form av gaser och kemisk energi i de gaserna då som lämnar den här masugnen. Och kolmonoxid är en giftig gas, men den är också brännbar, och därför eldar man upp de här gaserna för att inte de ska komma ut i atmosfären. Och det blir ju så att man eldar för kråkorna, och när jag såg den här möjligheten första gången så inser ju man ganska lätt, om man kan Sterlingmotorn, att den här värmen som man ser i de här facklorna på bilden, den innehåller massor av energi som man kan ta tillvara med en Sterlingmotor. Och de här gaserna, ja, det var naturligtvis ingen ny idé när vi hittade det här, utan det var någonting som jag lärde mig att man hade prövat alla möjliga typer av teknologier, men inte hittat någon teknologi egentligen där det här har fungerat på något tillfredsställande sätt. Och bakgrunden till det är ju att de här gaserna är ju en biprodukt i de här processerna, så de varierar kraftigt. Och det har visat sig vara väldigt svårt att hantera för all andra teknologier. Men med en Sterlingmotor och vår teknologi då, så blir man i det närmaste okänslig för de här gasernas kvalitet. Och det här är en tillämpning då som har blivit vårt totala fokus ända sedan 2017 då. Vi introducerade den produkten då som vi har döpt till Powerblock 2017. Och bara 3 månader efter första introduktion så fick vi vår första kommersiella order. Det gick vansinnigt fort, och
Grunden till det är naturligtvis att vi löser ett problem som inte har gått att lösa tidigare och som skapar otroligt mycket värde för kunden genom att det sparar en massa pengar i deras process, för att vi matar tillbaka den el som vi utvinner då ur de här gaserna till masugnen och sänker masugnens elförbrukning. Och vi har kunnat visa då, och det kunde vi också visa de här första kunderna, att vi kommer till en elkostnad som är det lägsta man kan åstadkomma idag i världen med alla kända teknologier. Och det här verifierades av Lloyds 2019, där de verifierade att det här stämmer, och de verifierade även att vår teknologi faktiskt är den största besparingen av koldioxidutsläpp av alla kända teknologier per investerad krona. Så att det finns ju två otroligt starka drivkrafter i vår teknologi, i form av att det skapar väldigt stort värde för kunden, och det är också otroligt gynnsamt för klimateffekten då. Sen efter 2017 så har vi då också kommit vidare. Det har gått fort överhuvudtaget. Vi satte vår första enhet i kommersiell drift 2019, i början av 2019, och vi fick också till ett exklusivitetsavtal med Glencore där de valde ut vår teknologi för en av deras anläggningar. Och där skrev vi också på ett slutgiltigt kontrakt i början på det här året då, för en fullskalig anläggning med Glencore. Och under sommaren då så har det tagit ytterligare fart för oss, där vi totalt sett har skrivit avsiktsförklaringar på totalt 241 sådana här powerblock i Sydafrika. Och det är ungefär halva den sydafrikanska ferrokrommarknaden då, som är det marknadssegment där vi har valt att börja och fokusera. Och skulle alla de här 241 materialisera sig i slutändan, så är det motsvarade ungefär 2,5 miljard kronor i ordervärde i slutändan. Och det som man också kan tillägga här är att det får en effekt på jordens klimatutsläpp då, som är ungefär 40% högre sänkning än vad det svenska inrikesflyget släpper ut varje år. Så att det är ju väldigt stora framsteg som vi har gjort under de här 3 åren som vi introducerade produkten. Vi har som sagt valt att börja och fokusera på den sydafrikanska ferrokrommarknaden, och det är naturligtvis så att den här produkten är ju applicerbar egentligen på i stort sett all metallframställning jorden runt. Men vi har valt en marknad som första marknad, och det är för att vi ser att det är väldigt logiskt att göra så, för att det är en stor utmaning att ta det här steget ifrån en ny teknologi till en fullt ut beprövad accepterad teknologi. Och det har vi valt att göra på ett ställe, eftersom det kräver mycket av vårt bolag. Och nu har vi ju tagit i stort sett hela det klivet och är på väg in i den här fulla kommersiella utrullningen av produkten. Och vi börjar se nu att det kan bli dags för att bredda oss och börja titta på andra marknader. Men det har varit vårt fokus inledningsvis. Ungefär dryga 3 miljarder kronor i potential för vår del finns det i Sydafrika och ferrokrom. Och den marknaden domineras till största del av 2 stora företag i form av Glencore och Sammancore. Och vi har kunnat visa dem här att vi kan spara upp till 15% av deras elförbrukning med powerblock-teknologin. Och det är ju en väldigt stor del av deras totala kostnadsmassa i el, ungefär en tredjedel. Så det här blir ungefär 5% på nedersta raden, och de här bolagen ligger ungefär där med sin vinstmarginal idag. Så att vi pratar om alltså en investering som potentiellt sett kan dubbla deras vinstmarginal. Så att det är väldigt stor drivkraft i det. Och lite som kuriosa så kan man säga det att de här företagen i ferrokrombranschen, de förbrukar ungefär 10% av Sydafrikas totala elförbrukning, så att det är en stor påverkan
på Sydafrika och även på de globala utsläppen då av CO2 om vi skulle utveckla powerblock på alla de här sajterna i Sydafrika. Som kuriosa kan man nämna att Sammankor nämnde det vid senaste tillfället jag var nere i Sydafrika, så nämnde de att de har alltså en elräkning varje månad på ungefär 1 miljard kronor. Så det är väldigt mycket pengar vi kan spara för de här företagen. Men som sagt, vårt fokus är på den här marknaden inledningsvis. Men tittar man lite längre så finns det naturligtvis en del i vår strategi i EU och fokusera bredare än så. Och i första hand då ferrokrom, men man kan också tänka sig andra typer av legeringar med järn där det är i stort sett samma typ av gaser som kommer ur de processerna, och där vet vi att powerblock passar egentligen utan några anpassningar alls. Men naturligtvis är en annan metallindustri som kan bli aktuell. Och sen finns det ju naturligtvis andra ställen där det facklas bort en massa energi i världen, och det är naturligtvis på lång sikt någonting som vi också sneglar på. Tittar man på stirlingmotorteknologin då och varför det här är en väldigt väl lämpad teknologi, så får man titta lite grann på grunderna i stirlingmotorteknologin, och det är lite grann det ni ser i den vänstra bilden här som är en principskiss på en stirlingmotor, och det är alltså två kolvar som går på en vevaxel och där man har två cylindervolymer som är sammankopplade med ett rör egentligen, och de här cylindervolymerna som egentligen blir en gasvolym fyller man upp med en arbetsgas. Och den här arbetsgasen, det är ingenting som förbrukats i den här motorn, utan motorn den tätas och är en helt sluten enhet, och arbetsgasen finns bara där i för att vara en del av energiomvandlingen. Och när man börjar snurra på den här vevaxeln så rör ju sig de här kolvarna som ni kan se på den här bilden, och vad den här uppfinnaren kom på då, det var ju det att en kall gas, den är lättare att trycka ihop för de här kolvarna än en varm gas. Och om man då ser till att man trycker ihop gasen i den blåa cylindervolymen här och håller den på en väldigt kall temperatur, så kommer det att åtgå mindre energi för att göra det. Och det omvända händer naturligtvis när man expanderar den här gasen då, och man gör det i den röda cylindern här och se till att hålla den på en varm temperatur, så kommer man att få tillbaka mera energi från gasen då i den expansionsfasen, och nettoresultatet blir egentligen att man får ut mekanisk energi på den här axeln som kan driva en generator. Och sättet som man tillför energin, ja det är ju värmen man tillför för att värma den här varma sidan då, den röda på den här bilden, och den energin kan man tillföra egentligen på vilket sätt som helst till den här motorn. Och det var faktiskt så att när vi provade den här principen första gången, det gjorde vi innan vi sålde den här första anläggningen, så tog vi en stirlingmotor som vi hade utvecklat för att ta emot solenergi på den varma sidan. Det vill säga vi lös med solen på den varma sidan. Och vi tillförde istället då värmen ifrån att elda de här gaserna då, och det kunde vi visa väldigt snabbt då att det fungerade precis lika bra. Så två vitt skilda värmekällor åstadkommer i det stora hela i stort sett samma resultat. Och det är det som är hela finessen som gör att vår teknologi blir helt okänslig då för variationer i de här gaserna som har visat sig vara det stora problemet och som har gjort att man inte har kunnat tillvarata den här energin tidigare. Som sagt, vi har då gjort så att vi har tagit den här stirlingmotorn då som vi har och som vi har på licens egentligen ifrån Kockums och ursprungligen, men som vi har vidareutvecklat då för att passa för tillverkning inom fordonsindustrin. Och det är en 30 kW motor, så vi har satt 14 sådana här motorer i ett containerformat kan man säga. Så vi har en enhet på 400 kW då, som
kan kopplas in med enkelhet egentligen på en sån här, på ett sånt här smältverk och anslutas till masugnens gassystem egentligen och ta tillvara den här gasen. Och istället för att fackla gasen på taket på masugnen så facklar man gasen framför var och en av de här 14 Stirlingmotorerna då och kan värma dem och få ut elektricitet som matas tillbaka till själva masugnen då, sänka elförbrukningen. Och just det här att vi matar tillbaka energin direkt till masugnen, det gör vår affärsmodell fantastiskt mycket enklare, för att vi behöver alltså inte egentligen några godkännande från myndigheter eller någonting sånt här, eftersom vi håller oss till det som man på engelska kallar embedded generation. Så vi matar inte ut någon el på något nationellt elnät eller lokalt elnät och undviker på det sättet otroligt mycket byråkrati. Och det gör att affärsmodellen blir mycket, mycket snabbare. Det är enklare att komma till försäljning eftersom vi bara behöver övertyga ett privat företag om att göra en investering som de tjänar bra med pengar på då. Och vi slipper den här inblandningen med olika typer av myndighetsgodkännande. Vi har också jobbat en hel del med det här med immateriella rättigheter. När vi startade den här utvecklingen i det här området så är vi ju först av alla aktörer in i ett nytt område, och då är man det, så finns det väldigt goda möjligheter att bygga upp ett patentskydd som skyddar teknologin. Så det körde vi igång med parallellt med att vi startade med den här applikationen. Och vi har till dags dato levererat in 2 stycken patentansökningar. Varav den ena av dem är ett patent av den mera konceptuella arten, som gör att vi får ett ganska brett skydd för teknologin. Och den här processen fortsätter vi med och har ytterligare patentansökningar som vi kommer att lämna in i närzonen här. Så att, och det här är ju otroligt viktigt för att säkerställa att vi inte blir omkörda så att säga när de stora drakarna inser vilken potential det ligger i den här marknaden. Tittar man lite på affärsmodellen som helhet, så är det vår affärsidé är definitivt att sälja vår teknologi till våra kunder. Men vi har också sett att det driver våra affärer på ett väldigt bra sätt om vi kan tillhandahålla olika typer av lösningar där några av våra kunder kan hålla investeringarna utanför deras egen balansräkning, det vill säga någon typ av leasinglösning. Och där har vi jobbat med utvecklingsbanken i Sydafrika, IDC, Industrial Development Corporation, för att skapa egentligen en lösning där vi kan erbjuda det alternativet till våra kunder. Så att vi har, men även i det fallet så innebär ju det att vi som bolag säljer vår utrustning till leasingbolaget då. Och sen i alla fall egentligen med vår utrustning hos våra kunder, så kommer vi att vara ansvarig för underhållet på anläggningarna. Det är en nyckelkomponent för att komma till försäljning. Och det finns naturligtvis en långsiktig affär i att hela tiden ha den typen av ingrepp med kunden. Att man hela tiden får feedbacken naturligtvis om hur teknologin fungerar. Men också få möjligheten att titta på långsiktiga förbättringar och sådana här saker. Och förstå hur det funkar. Vi har valt att i princip göra gemensam sak med fordonsindustrin för att driva kostnadsutvecklingen på vår produkt. Och det har vi gjort redan sedan 2008. Då vi började jobba med Scanias dåvarande fabrik i Sibbhult, där vi har vår egen slutmontering av Stirlingmotorer idag. Vi har jobbat väldigt tätt ihop med dem för att helt enkelt anpassa produkten för tillverkning med hjälp av fordonsindustrikomponenter. Och det är liksom nyckeln för att man ska kunna få den kostnadsutvecklingen på produkten som beskrivs på den här, i den här bilden då.
Tittar man lite mera långsiktigt på marknadspotentialen, som jag har sagt tidigare, Ferrokrom Sydafrika, det är där vi håller på nu och där har vi kontrakt eller letter of intent på ungefär halva den volymen av ungefär totalt 450 miljoner US-dollar. Nästa steg kommer att vara ferrolegeringar globalt för vår del och då pratar vi om en marknadspotential på ungefär någonstans kring 5 miljarder US-dollar. Och sen finns ju då restgaser totalt sett. Vi ser ju en möjlighet var helst det finns en fackla att vår teknologi kan göra en skillnad. Och det finns en fackla av någon anledning och det är att det har varit svårt att ta tillvara på energin i de allra flesta fall och då finns det andra tillämpningar där vår teknologi lite längre fram i tiden då när vi väljer att bredda oss även där kan vara tillämplig och då är ju marknaden helt gigantiskt stor. Här är några av de viktigaste händelserna som har hänt i vårt bolag i år. Vi tecknade avtalet som jag sa tidigare. Vi säkrade en större investering i bolaget om 147 miljoner i mars här alldeles innan coronakrisen bröt ut. Där Daniel Ek då, grundaren Spotify, var den ledande investeraren och vi har också nått stora framgångar när det gäller Samancor och TC Smelter då som är en av de här smelters där vi nu håller på och drifttar vår första pilotanläggning med dem då. Och de är ju också en av de som har tecknat de här letter of intents på totalt 241 powerblock som vi nu har i pipelinen. Så att jag tror att jag stannar där och tackar så mycket. Tack så mycket Gunnar. Du hör mig? Jajamensan, jag Perfekt. hör dig. Perfekt. Utmärkt. Jo, jag tänkte, min första fråga här jag tänkte gå tillbaka lite till konkurrenssituationen här. Ni är ju först så som man förstår det, åtminstone med tekniken, men finns det några alternativ till era produkter som kanske inte är lika kostsam för bolaget? Alltså en lika stor investering, men på något sätt ändå få ner eller ta tillvara den här typen av energi. Ja, alltså det finns andra alternativ, men det finns ingenting som är så kostnadseffektivt som vårt alternativ. Och de flesta av de försök man har gjort har ju bevisligen inte fungerat. Den här anläggningen TC Smelter som jag nämnde, den har ett projekt och det var så vi hittade det här första gången med att vi hittade det här havererade projektet där man hade installerat 17 megawatt interna förbränningsmotorer som stod och rostade bort för att det aldrig har fungerat riktigt. Man har inte fått dem att funka på den här typen av gaser. Och det finns lite små sådana här pilotprojekt på olika ställen i branschen, men ingenting som har fungerat på något bättre sätt, utan det som finns som alternativ, det är egentligen det vi har gjort i många fall här i Sverige och det är att vi har använt de här gaserna till att värma vatten för fjärrvärme helt enkelt. Men det kräver ju väldigt speciella förutsättningar för att man ska ha den möjligheten. Det kräver att det finns användare av fjärrvärme i närheten och för att annars blir det alldeles för dyrt med överföringar och sånt där. Och de förhållandena finns på väldigt få ställen i världen. På de allra flesta så har man inte den möjligheten. Så att vi ser egentligen inte att det finns någon riktigt konkurrerande teknologi. Det finns teknologier också för att göra om de här gaserna till etanol till exempel. Men det kräver väldigt storskalighet som väldigt få sådana här masugnar har runt omkring i världen. De allra flesta har inte så stora anläggningar så att, för det är ingen modulär teknologi på något sätt. Och våran är ju helt modulär så vi kan ju egentligen installera hur små anläggningarna än är. Så att ja, väldigt klent om andra alternativ. Och sen så hör jag dig säga att det finns rädsla, kanske fel ord, men säger respekt för de stora drakarna att de också ska kliva in på den här marknaden. Vad är det som gör, eller vad är det de har som gör att de kommer att kunna ta, som du är orolig för att kommer att kunna plocka stöt undan det ni nu håller på att bygga upp?
Ja, det är framförallt kapital. De har en kapitalsituation och tillgång till kapital som är väldigt stor. Och om de bestämmer sig för att ge sig in på ett nytt område. Och det när vi väl börjar att få en ordentlig tillväxt i detta och får ut några anläggningar installerade här, vilket vi kommer att ha inom kanske ett par år här, så kommer vi ha flera installationer ute, och då kommer det vara helt uppenbart för den marknaden att här finns en enorm potential. De bilderna jag visade på totala volymer och total omfattning av pengar i marknaden gör ju att det kommer att dra stora aktörers intresse. Och det är därför vi behöver ett starkt patentskydd egentligen, för att det ska bli alldeles för dyrt för dem att ta sig in. Det är ju så vi skyddar investeringen som våra aktieägare har gjort i vårt bolag. Jag har fått en tittarfråga här nu och den lyder så här: hur mycket vinst får ni per powerblock? Ja, men det kommer ju vara varierande beroende på när i tiden. Om ni som tittar minns den bilden jag visade med kostnadsutvecklingen, så är kostnadsutvecklingen för vår teknologi otroligt beroende av volym. Och det gör ju det att initialt, det är precis i början när vi kör igång, så kommer kostnaden att vara bra mycket högre än vad den kommer att vara när volymerna ökar, och då faller kostnaden ganska rejält. Och som en tumregel kan man nästan säga att när man ökar volymerna med en faktor 10, så får man nästan en halvering med kostnaderna. Så att det finns ingen fast vinstmarginal egentligen, utan vinstmarginalen kommer att bli bättre och bättre ju längre vi kommer. Och vi kommer att kunna generera väldigt bra vinster på teknologin längs med resans gång. Du hade någon slide här på fler geografiska områden och även industriområden så att säga, som ni kan applicera er produkt på. Vad kommer, om man får se framåt i tiden, vad kommer vara härnäst efter Sydafrika? Ja, vi har inte riktigt bestämt det än exakt vad det kommer att bli. Det kommer sannolikt att bli inom det vi betraktar som det som jag sa, ferrolegeringar eller legeringar med järn och andra metaller. Och det beror på att det är så stora likheter på de gaserna, så vi vet att vi kan använda produkten rätt av. Vi behöver inte göra några anpassningar för användaren, utan det betyder att det kommer inte att bläcka våra teknikresurser i någon större utsträckning. Men sen är det ju också så att vi letar ju efter någon geografisk spridning i förhållande till Sydafrika också. Vi vill gärna ha ytterligare någon geografisk marknad. Och exakt vilken marknad det kommer att bli, det har vi inte riktigt bestämt än. Men vi anställde en försäljningschef till bolaget här som började i augusti. Och en av hans huvuduppgifter, det är att titta på här nu och försöka etablera vad det är lämpligast för oss att börja titta utanför Sydafrika då, för att få den spridningen. Och det finns ju, jag tror att tittar man på Sydafrika, om man tittar ferrokrom, så är det ungefär en tredjedel av världens ferrokrom som kommer från Sydafrika. Men det är faktiskt så att Kina har gått om Sydafrika och är något större idag då när det gäller ferrokrom. Så det är ju naturligtvis en intressant marknad, men jag är inte säker på att det kommer att bli nästa steget för oss. Kina är en komplicerad marknad som jag tror att det kanske är bättre att vi är lite större innan vi ger oss i kast med Kina. Men det finns ju där, och vi kan ju inte titta bort ifrån det i det långa loppet, utan förr eller senare så kommer vi naturligtvis vara där också. Och det dykt upp en till fråga här från en tittare och den lyder så här: hur snabbt når kunderna break-even? Ja, man kan säga så här att när vi gick in i det här så satte vi ett pris som var väldigt attraktivt för våra kunder, och det satte vi utgående ifrån det vi kallar payback-tid eller återbetalningstid på investeringen.
Och då kom vi fram till att vi skulle ha någonstans mellan 3 och 4 år. Men det har vi sett att det har varit lite för generöst. Och under det senaste året kan man säga så har vi jobbat rätt mycket med att se till så att vi höjer vårt pris. För att helt enkelt vi ska få ta lite större del av kakan. Vi har ju trots allt en lösning som är helt unik och som kunderna tjänar mycket pengar på. Och vi ser att de här kunderna i den här branschen ligger typiskt på återbetalningstider på 7 till 8 år i den här typen av investeringar som man gör i sina anläggningar. Och därför bestämde vi oss för att vi skulle ligga någonstans mellan 5 och 5,5 år i återbetalningstid. Och det tycker jag att vi känner att vi har fått acceptans för nu bland våra kunder, att det är där någonstans vi ligger. Det är ju fortfarande otroligt attraktivt när många av de alternativ till investeringar de har att göra ligger på kanske 7 till 8 år då. Jag får tacka dig så mycket, Gunnar, och önskar lycka till. Ja, tack så mycket. Tack.